Yondutech 2021. Vi har haft ett intensivt år 2020 och i slutet av året så klev vi in i nya lokaler här uppe på KTH. Vi har fått förmånen att gå in i egna lokaler utan att dela det med andra företag och vi har på det sättet kunnat bedriva en säker verksamhet i dessa tider där vi har våra restriktioner. Vi växer som företag. Vi behöver plats för mer utrustning och mer personal, vilket vi har då förutsättningar att göra under både 2021 och 2022. Som flera av er kanske sett så har vi också gått in i joint venture-dialog med Varioprint. Här ser vi också att de har gått in med både tid och resurser free of charge, vilket då är väldigt sällsynt när man pratar kundleverantörsförhållande. Tittar vi på både vd, teknikchef och deras ingenjörer så känns det som att jobba på hemmaplan. Ofta så kommer man till ett leverantör-kundförhållande. Här känns det som att det är kollegor och det har det gjort under en längre tid. Så tidigt så insåg Varuprint att här finns det en potential. Och när de efter månaders arbete konstaterar att våran produkt har bäring på marknaden så har de ökat sitt intresse för vårat bolag. Och nu i slutet av året tog vi diskussionen att vi ska gå in i joint venture-arbete. Det som känns spännande med Varuprint i det arbetet vi nu bedriver är ju att vi tillsammans tittar på applikationerna och på kundsidan. Vi har ju redan etablerat dialog med Ofilm och vi för dialoger med ytterligare partner även fast Ofilm gott väl räcker till i deras volymförväntningar mot det vi kan prestera just nu. Men det här sätter ju upp en spännande målsättning för vilka volymer det här kan innebära på flera års sikt. Förutsättningar för att vi ska lyckas är enormt stora och vi har tillgång till hela deras ingenjörstrojka för att säkerställa att det här går att tillverka i höga volymer med riktigt, riktigt bra kvalitet.